200, höger 2 plus. 150. Kort vänster rätta i vägskäl. Varning bom. 150. Oj. Höger 4, litet krön 250. Vänster 2 plus 250. Vänster 4 minus öppnar. Smalt 200. Höger 5 över lyft, varning, Kings. 200. Litet grön. Till höger 5 minus 60. Till höger 3 minus 80. Höger 5 och höger 3. Öppen vänster 1 plus. Varning smalt. 150. Litet grön. Höger 4 till vänster 4. Kings 120. Grön 50. Vänster 4 plus. Vänster 4 plus till höger 6. Till vänster 2 som nyper. Något. Till höger 2 minus. 50. Vänster 2. 80. Höger 3. 100. Vänster 4 plus över krön. Öppnar och nyper till en 3 över krön. Nyper till 3 här. Krön 80. 60. Höger 3 minus. 100. Höger 5 minus. Krön vänster 3 plus. 60. Höger 5 Kings 400. Höger 5 till vänster 4. 120. Är det höger 5 här eller? Nej, här. Till vänster 4. 120. Ja. Höger 3. Smalt. Till en vänster 4 minus som öppnar över lite grön. 60. Höger 4. 100. Vänster 4 minus. Öppnar och nyper något. Halvlång. 40. Höger 3 plus. 40 till en tvärhorn och höger i vägskäl. Först höger 3 plus. Sen tvärhorn och höger här. Till tillbaks. 80 litet grön. 100. Vänster 5 minus. 80 över bro. Höger 4 plus. 250. Höger 5 minus över litet grön. 80. Vänster 4 plus. Halvlång varning till vänster 1 i vägskäl. Öppnar. 60. Oj. Litet grön. 60. Höger 4. Till vänster 6. 60. Höger 6. 800. Kort vänster 1 i vägskäl. 60. Höger 3 plus. 120. Vänster 2 minus. Vänster 2 minus. Smalt. 150. Höger 4 plus. 120. Höger 3 minus. 80. Vänster 5 plus. 450. Varning. Höger 5 minus som nyper till en vänster 2 plus. Höger 5 som nyper till en vänster 2 plus. Nu är det jävla söndagsåkning. 180. 180. Vänster 2 som nyper till minus. Nej, höger 2. Förlåt. Ja, jag har den. 50. Vänster 4 minus. Litet grön. 250. Förbi torn. Vänster 4 plus.
250. Höger 5, litet krön. 40, höger 4 minus, trångt. Till en öppen vänsterrätta. Höger 4 minus, till en öppen vänsterrätta. Till höger 4 plus. 100. Höger 5 som nyper till en 4. Kings 150. Vänster 5, upp 50. Här uppe då. Höger 4 minus. Krön 50. Höger 5. 120. Vänster 5 plus. Kings 200. Varning vänster 2 minus. Smalt. Till höger 4 plus. Till vänster 6. Kings 250. Höger 5 minus 100. Vänster 3 plus. Vänster 3 plus 120. Höger 5 plus 120. Vänster 6, höger 6. 80, höger 5 förbi torn. Nyper till en 3 minus. Varningsdranger. Nyper 3 minus här. Smalt. Till vänster 3 plus, öppnar och nyper något. Till vänster 4 plus. Förbi lada 50, höger 3. 120. Vänster 2 som nyper till en minus. Smalt till höger 3 minus. 80. Höger 5. 120. Höger 5, 150. Vänster 4 plus till en höger 4 plus. 150. Höger 5 till krön 80. Vänster 5 som nyper till minus. 50 höger för minus. 80. Vänster 6 är litet krön. 200. Vänster 5 minus. Varning 50 till höger rätta i vägskäl. Vänster 3 plus. Till höger 5 genom bom. 50 vänster 5. 60 höger 5 upp. Halvlång. Nyper något. Till höger 6 över lite krön. Till höger 5. Vägbyte. King stora vänster rätt i vägskäl. Öppnar upp. Till höger 5. Vänster 5 minus. Till vänster 5 minus igen. Till höger 4. Till höger 4 minus. 100. Rull. Litet krön höger 6. Till vänster 5 minus. Varning 40 var höger 3 minus. Krön till öppen vänsterrätta. Höger 3. Upp till höger 3 minus. 50 vänster 5 minus över lyft. 40 vänster 4 plus. Till krön. Till höger 4 minus. Till vänster 5 minus. Till vänster 4 plus. Till höger 5 minus. 80 krön vänster 5 minus. Till höger 4 plus nyper något halvlång. Vänster 6. 50. Höger 5 minus. Till vänster 5 minus. Till höger 5 minus. 50 höger 4 plus. Till vänster 5 minus. Till höger 5 som nyper. 80 krön 30 vänster 3 minus. Vänster 3 minus sitter krön här. 50 vänster 5 till höger 2 som en sten inner. Upp vänster 2 plus. Ner krön 60 vänster 5 till vänster 4 plus. 50 höger 1 i vägskäl. Till höger 5. 80 höger 4 minus. Till vänster 5 dubbelvarning. 80 vänster 3 över bro. Vänster 3 över bro här. 80
höger 4 över litet krön, 60, höger 5, 50, vänster 4 plus, upp 60, höger 5, upp till krön 200, höger 5 minus, över krön 300, höger 6 över krön 150, höger 5 minus 120, vänster 5 minus 60 till höger 4 plus över krön 40, vänster 2 plus 2 plus här till det höger 4 minus öppnar över krön 100, 80, lyft 50, vänster 5 till höger 4 minus över litet krön till vänster 5 minus 150 eller 100 krön 350, vänster 5 minus över krön till höger 5 över krön, ner till vänster 4 som nyper öppnar smalt 40 hårnål höger här och upp 80, vänster 5 till litet krön 60, höger 5 som öppnar över gupp, höger 4 minus öppnar upp 80, vänster 4 minus, sten in är halvlång 60, höger 4 minus 60, Wow, shit. vänster 6 över krön 150, vänster 5 minus till höger 4 plus 120, höger 4 plus över litet krön till vänster 4 plus till höger 4 50, vänster 4 50, öppen höger rätta i vägskäl, vänster 4 plus höger 6 litet krön 200, höger 6 120, höger 4 till vänster 2 plus, smalt till höger 5 till vänster 5 50, vänster 5 plus som öppnar och nyper till en höger 5 50, höger 4 plus 50, vänster 5 minus till en vänster 4 minus, smalt till höger 2 plus 80, varning smalt hörnor vänster i vägskäl genom bom 50, höger 5 minus 450, höger 4 120, Oj, shit. Oj, där röker rutan ner. Vad sa du? höger 4 höger 4 120, litet krön 80, litet krön 300, höger 4 plus 60, 4 plus. höger 4 plus 60, vänster 4 minus, varning 40, höger rätta i vägskäl, vänster 4 först och sen höger rätta 300, bra, vänster 4 över litet krön 60, varningsdrangel, vänster 5 plus 80, höger 2 plus 150, vänster 5 minus 80, vänster 6 kings 350, vänster 5 minus till en vänster 4 plus 300, Vad sa du? vänster 5 minus till en vänster 4 plus 4 plus här 300, varning höger 2 ner till en vänster 4 plus, upp halvlång till vänster 5 minus
upp 120. Höger 1 i väghöl 300. Vänster 4 plus öppnar halvlång eller lång. 4 plus lång öppnar. Till höger 5 400. Inte se någon. Vänster 5 upp 80, vänster 4. Vänster 4 här. 100, varning, litet grön, höger 2. Smalt. Ner 120. Vänster 5 minus 50, höger 4 som nyper. Oj. Ja, jag har den. Smalt, 100. Vänster. Oj. Ja. Upp med det. Vänster 5. Halvlång. 200. Varning, vänster 4. Gupp. 120. Gupp mitt i här. Vänster 5. 60. Höger 4 minus. 60, vänster 4 minus. 120. Vänster 4 plus, höger 4 som öppnar. Fan är jag någonstans nu då? Vänster 4 plus här. Höger. Halvlång, ja. Nej. Halvlång, höger 4 här. 150. Eller var en extra lång. Vänster 4, 60. Eller 80, det är höger 6. Vänster 4. Ja. Höger 6, 150. Höger 5, 150. Vänster 5 minus. Till höger 5 som är halvlång som nyper något. 150. Som är halvlång den här. Vänster 2 nyper. Smalt. Höger 4 minus. Höger 4 minus här. Till vänster 6. Till höger 5. Till vänster 6. Till vänster 4 vid krön. Halvlång. 40. Höger 4 minus. Öppnar och nyper till en 3. Varning smalt 150. Vänster 4 vid krön. 40. Höger 2. Smalt. Ner. Vänster 5. Till höger 4 plus. Smalt. Vänster 5. Upp. Är jag för långt fram eller? 80. Vänster 5 upp. 80. Höger 5. 50 vänster 4. Höger 4 plus. Öppen höger detta. 100. Upp. Grön gupp. Vänster 3 minus. Lång. 80. Vänster 5. 80. Höger 5 minus. Till vänster 4 plus. Till höger 6. Till 80 höger 4 plus. Förvarning mål. Till vänster 4 förbi mål. 60 höger 5. Tack.